Jennifer Clara, varför bråket 39, 60, 6 går att förkorta och varför bråket 35, 66, 66 går inte att förkorta. Förlåt. Men vi kan väl primfaktorisera 39 för att börja med. Så har vi 13 och 3. Och 66, då har vi 11 och 6 och sen den här blir 3 multiplicerat med 2. Så om vi har 39, 66 delar, så har vi 39 är ju 13 multiplicerat med 3 och sen har vi kan ta 22 multiplicerat med 3, alltså 11 multiplicerat med 2 är ju 22. Så har vi, då kunde vi förkorta den med 3 och så 13 genom 22. Men 35 är ju 7 gånger 5. Och 66 vet vi redan, så har vi 35, 66 delar, är samma sak som 7 multiplicerat med 5, det är ju 35. Sen har vi 11 multiplicerat med 3 multiplicerat med 2. Så de har ingen gemensamt i nämnaren och täljaren, så vi kan inte förkorta den.